Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i V4 in i ledningen. Vi har en ganska jämn inledning invändigt nummer ett, Summer Girl. Långt utifrån kommer 7, A Walk in the Park, som tar ledningen in i svängen. Längre ut också nummer 6, Jerbas Ambition, som kommer fram som tvåa. Som trea följer ett, Summer Girl. Nummer 6, Jerbas Ambition, upp utvändigt om ledande 7, A Walk in the Park, när vi strax går ur den första svängen. 6, Jerbas Ambition, favoriten, fortsätter i andra spåret, på väg att ta över från 7, A Walk in the Park. Passering 500 meter på 17,2. Nu leder nummer 6, Jerbas Ambition, där bakom 7, A Walk in the Park. Sedan tredje invändigt 1, Summer Girl. Fjärde invändigt 4, Monaco Royal Curse. Och allra sist nummer 3, Kyrkults Dealer. Samtliga 5 hästar är uppradade på ett led när vi strax går ur den andra svängen och närmar oss 1000 meters passeringen med nummer 6, Jerbas Ambition i ledningen. Följs av 7, A Walk in the Park, sedan 1, Summer Girl, som fjärde 4, Monaco Royal Curse, som femte nummer 3, Kyrkults Dealer. 1000 meter på kilometertiden 18,9. Drygt 1500 meter kvar, nummer 6, Jerbas Ambition leder. Följd av 7, A Walk in the Park, sedan 1, Summer Girl, som fjärde nummer 4, Monaco Royal Curse, och som femte nummer 3, Kyrkults Dealer. Så ser det ut med 1300 meter kvar. Nummer 6, Jerbas Ambition, närmar sig passeringen för 1500 meter. Då går 3, Kyrkults Dealer, ut först i andra spåren långt ner i kön. Är på väg framåt här samtidigt som ledande 6, Jerbas Ambition, passerade 1500 på 19,4. Ut som 2 i andra spår då nummer 4, Monaco Royal Curse. Ut på slutrundan, nummer 6, Jerbas Ambition leder. 3, Kyrkults Dealer på utsidan i rygg på ledaren 7, A Walk in the Park. Andra utvändigt för 4, Monaco Royal Curse. Och sist på innerspår nummer 1, Summer Girl. Så ser det ut med knappt 800 meter kvar till mål. Knappa längdens ledning där framme, det har nummer 6, Jerbas Ambition. 3, Kyrkults Dealer, snett utvändigt 7, A Walk in the Park i rygg på ledaren 2000 meter på 18,7. Andra utvändigt 4, Monaco Royal Curse, och sist i fältet nummer 1, Summer Girl. Vi har dem in i slutsvängen, det är mindre än 500 meter kvar. Alltjämt i längdens ledning där framme nummer 6, Jerbas Ambition. 3, Kyrkults Dealer, försöker på utsidan. Där bakom följer på innerspår 7, A Walk in the Park, i andra spår 4, Monaco Royal Curse. Men det är nummer 6, Jerbas Ambition, som har dryga längden till de övriga när vi kommer in för upplopp. Där bakom på innerspår 7, A Walk in the Park. 6, Jerbas Ambition leder. 7, A Walk in the Park, ner på open stretch. Det är drygt 100 meter kvar. Nummer 7, A Walk in the Park, utmanar 6, Jerbas Ambition. De är i stort sett sida vid sida. Bäst fart har nummer 7, A Walk in the Park, men det är stenhårt.
Resultat är lopp 2, V4:ans första avdelning, Nokia Tires. Loppet här segrade nummer 7, Walk in the Park, Robert Berg. 2 blev 6, Järvas Ambition, Johnny Takter. Och 3, nummer 3, Kyrkhults Dealer, Johan Untersteiner, ordningsföljd 7-6-3. Segrande av Walk in the Park är uppfödd av Valdemar och Peter Wikström. Ägd av Peter och Camilla Wikström. Tränad och körd av Robert Berg. Välsar kretsen kring Walk in the Park. Hjärtligt välkomna till prisutdelningen i Vinnarcirkeln. Varsågoda. A Walk in the Park, så var det väl kanske inte riktigt. Det var ett härligt upplopp att se när denna Quiet Easy Dotter slungade sig förbi Järbas Ambition till en knapp men säker seger. Det var andra segern i den nionde starten för denna häst som är uppfödd av Peter och Valdemar Wikström. Och Peter och Camilla Wikström äger hästen och de bor i Boden. Så A Walk in the Park kanske är van med såna här förhållanden. Robert Berg, vit och svart. Det rest är han som tränar och även körde hästen till seger i Nokia Tires-loppet. Och det är bra om ni inte har bytt vinterdäck. Då ska man byta till Nokia Tires som är här idag på Åby. De levererar de bästa däcken. Från Finland kommer de ju och finskarna har ju ännu värre vintrar än vad vi har i Sverige. Så bra däck alltså, plus att Nokia Tires gillar Åby. Det är en kanonkombination. Gratulerar. Tack så bra. Känner du att du vann? Ja, det kändes rätt. Hon kom bra sista biten. Vad är det du sa du till Johnny efter mål då? Var det så? Grattis eller vann jag eller vann du? Nej, vi diskuterade lite balanser. Balanser? Ja, på banan. Jaha. Vad tänkte du under vägens gång? Ett litet fält? Ja, nej, men jag ville komma iväg. Jag såg Johnny är lite fransk men ändå såg han bra ut. Så att jag tänkte att kan jag släppa till han och andra så blir det nog bra. Tar det tid att lära sig att köra på open stretch? Jag tror inte man kanske kommer rätt på det hela tiden ändå, för att ibland kan jag känna liksom att man gör sig lite bekväm och måste kanske på en annan bana skulle man köra ledningen och ibland kanske man, ja, efteråt tycker att man borde hellre kriga lite grann om spetsen och vice versa ibland och då kör man lite onödigt och ångrar att man inte släppte man ändå hade jobbet stretchen. Så man grubblar lite mer på stretchbanan? Ja, man funderar lite mer efter vad man borde ha gjort. Vad har du för tankar om den här damen? Ja, jag hade ganska fina tankar men hon har varit såld i veckan så det var sista starten här så. Ja, får du tänka på de tankarna ändå då? Ja, men det är en härlig mär. Hon bra kriga innan och ja, hon var lite senare än andra i Kölle. Men liksom alltid bjuder på så var det väldigt fin hela tiden. Grattis Rätta. Tack. Robert Berg säger det om A Walk in the Park som alltså blev såld i veckan. Så det var sista starten i Skiberg och det var ett väldigt fint avslut. Vi kan informera om att segertiden 17,7 är nytt banrekord här på Åby för treåriga ston, svenskfödda ston över gällande förutsättningar av 2640 meter voltstart. Det förra banrekordet hade Miss Black Beauty på 17,8 från 2009. Segerflering då, lopp 2, V4:ans första avdelning, Nokia Tires-loppet, nummer 7, A Walk in the Park, Robert Berg.